Ibland känns livet rättvist. Mamma, jag vill bara säga några korta ord kring... Varför var du inte här för 10 år sedan, Klara? Jag var ju lite cool mot dig. Nej. Såg vi inte bara. Nej, men vi kände oss inte riktigt välkomna. Tror jag det. Vad hade vi sån attityd alltså? Ja, lite så. Ni var lite coola. Man fick ju inte åka med Novan liksom. Där fick ju bara ni 4 vara. Det var nog inte så. Det var nog ständig inbjudan fast... Fast vi byggde jobba på attityden. Vi ville att det skulle vara. Jag tror inte ni har uttryckt den. Jo, det tror jag. Ja. Nej, inte uttryckt den, men liksom suktat efter den. Ja, men vi kände väl bara att vi inte fick komma. Ja, det är helt fel. Nu är jag med. Vad ska du göra, Johan? Jag ska göra en springstart. En klassisk springstart som jag aldrig klarar. Men vad vill du berätta om SM 2004? Det gick svinbra på uppåket, var svinbra, satte springstarten, gjorde typ en shower wake pike, sedan lite board slide, sedan wake to wake, så skulle jag göra det här samma då på SM, så hoppar jag, slänger under brädan och ramlar, sedan nästa trick, sitting duck. Klarar inte den heller. Och så sedan skulle jag göra en board slide, så ramlade jag och kom en våg. Så jag blev så sur så att jag nästan började gråta. Så. Men det var då du fick pissa på dig själv också med det här getinsticket också? Ja, men det var innan. Det var ju ändå kul. Det var kul. Det var som Katrin och Samuel. Lycka till där. Man såg väl redan i stegen där att det var lite konstigt.